Hei, velkommen tilbake til kjøkket. I dag ska vi göra en ny drink. Jag tänkte en gin och tonic. Och den drinken finns med i 100 cocktail måste dricka innan det där. Jag får ingenting för att jag säger det, men jag tycker den här boken är superbra. Finns att köpa och vilken bok som helst. Och alla ni har ju druckit gin och tonic, de flesta av er. Och vet, det är bara gin och tonic. Och jag har ju provat på alla tonic som de flesta som går och köper affärerna. Både Indian tonic och även grape tonic. Men nu har jag fått syn på en tonic som du går att köpa på ICA som är Ekobryggeriets tonic. Det här är med rabarber och ingenting är sponsrat från videon utan jag har köpt allting det här själv. Så ni vet, jag måste bara säga det. Så en väldigt god gin och tonic gör man så här då. Och den ginen vi ska använda idag är Hendrix. Och den här köpte jag på båten på väg till Estland. Så vi tar och kör två isbitar. Och sen kör vi en del gin. Och så kör vi Ekobryggeriets rabarber. Där tar vi ett sugrör, rör om. Och pricken över i-et. Här vi rullar en gurka. Så så. Och så där. En väldigt god gin och tonic med gurka och rabarber. Och svaren så är inte. Gurkan och rabarbern passar perfekt ihop. Så det var allt för den här videon. Vill ni se nya videos med drinktema så skriv gärna en kommentar och vad ni vill se. Och tryck gärna på like om ni gillar den här videon. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hejdå.